Enligt en FN-rapport är Sverige det fjärde lyckligaste landet i världen. Men om man bara skulle räkna svenska under 30 skulle vi hamna på 18:e plats. Varför mår unga så mycket sämre än äldre? Varför tror du att den där tanten är lyckligare än dig? Kanske inte lika mycket stress. Hon har gjort sitt liksom. Oj, det lät jättebra. Tror du att du eller ditt barnbarn är lyckligast? Har inga barnbarn. Är det därför du är så lycklig? Skulle du säga att du är lycklig? Ja, från och till. Vad är det de tillfällena när du tänker på att det snart är slut? Den förstår jag nog kanske inte riktigt. Du ska dö. Skulle du inte hellre vara gammal och glad än ung och deppig som du är nu? Hur kan man vara så lycklig trots att man är så långsam? Vad gör dig olycklig? Ohälsa. Krig. Gör vad du klagar. Jag tycker faktiskt att du får rycka upp dig lite nu. Vad gör dig olycklig? Tanken på att bli ung igen kanske. De ligger inte heller så mycket, de yngre. Ligger? Ligger. Ligger. Ja, du menar... Idkar samlag. Ja, det gör de inte. Har du några bra sextips till unga? Nej. Typ vad det jag ska satsa på för att liksom så... Typ heavy petting, ass play. Ja, det vet jag inte vad det är för någonting, så det kan jag inte uttala mig om. Gangbang kanske. Du pratar med så mycket konstiga ord så jag förstår inte. Så, nej. Men... Tackigt vet jag väl, det är ju... Nej, det vet jag inte. Bucket, ja. Så säger bucket plug. Butt plug. Butt. Skönt att veta att man kan vara så lycklig fast man är skrynklig och senil. Tack för mig. Tack till oss.